Vi har ju installerat en värmepump då, som ger både värme och kyla. Det är en del i vår hållbarhetsstrategi helt enkelt, att gå ifrån de här traditionella sätten att värma och kyla en fastighet. Vi använder grön el till de här värmepumparna också, så att vi har egentligen ingen påverkan på klimat eller natur. Det är ett billigt sätt att värma och kyla en fastighet, och så sen är det ju även hållbart på sikt. Och att vi kan kanske ta hem några internationella event till oss som kräver att vi är mer hållbara än många andra anläggningar. De vill ju inte att man har någon koldioxidpåverkan på naturen. De vill ha så hög hållbarhet som möjligt, både i avfall och personal, ekonomi och CSR-arbete. Och det här är en del i det. De kräver det mer och mer, speciellt internationella kunder. Den här värmepumpen är lite effektivare än de normala lösningarna som är vitt spridda på marknaden. Det här är lite högre verkningsgrad, alltså lite bättre driftsekonomi helt enkelt. Sen är ju dessutom de som har installerat den här är ju specialister, systemspecialister. Så de gör en lösning som är anpassad just för vårt system. Jag är förvånad att inte fler gör det. Det är både lönsamt och hållbart. Och det finns inga nackdelar. Alla är vinnare.